Omintetgöra. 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 Hammare. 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 Aldrig. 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 Historia. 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 Dinosaurie. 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 Förlåta. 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 Varför? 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 Höra. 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 Kapten. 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 Betyda. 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 Omintetgöra. Omintetgöra. Hammare. Hammare. Aldrig. Aldrig. Historia. Historia. Dinosaurie. Dinosaurie. Förlåta. Förlåta. Varför? Varför? Höra. Höra. Kapten. Kapten. Betyda. Betyda. Stånd. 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 Blåsa. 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 Publik. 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 Skynda. Skynda. Skynda.
Skynda. Billig. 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 Måste. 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 Nämna. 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 Snabbt. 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 Sätt. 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 Varje. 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 Stånd. Stånd. Blåsa. Blåsa. Publik. Publik. Skynda. Skynda. Billig. Billig. Måste. Måste. Nämna. Nämna. Snabbt. Snabbt. Sätt. Sätt. Varje. Varje. Användbar. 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 Stå. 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 En. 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 Linje. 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 Utan. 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 Kommer. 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 Trubbig. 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 Införa. Införa.
Införa. Införa. Föra. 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 Repa. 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 Användbar. Användbar. Stå. Stå. En linje. Linje. Utan. Utan. Kommer. Kommer. Trubbig. Trubbig. Införa. Införa. Föra. Föra. Repa. Repa. Om. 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 Utanför. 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 Lära. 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 Bredvid. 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 Dikt. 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 Ganska. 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 Hav. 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 Krona. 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 Läsa. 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 Gåva. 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 Om. Om. Utanför. Utanför. Lära.
Lära. Bredvid. Bredvid. Dikt. Dikt. Ganska. Ganska. Hav. Hav. Krona. Krona. Läsa. Läsa. Gåva. Gåva. Storlek. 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 Lim. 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 Skala. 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 Fyra. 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 Vänlig. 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 Fjärde. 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 Samla. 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 Fasten. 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 Tillförsel. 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 Teater. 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 Storlek. Storlek. Lim. Lim. Skala. Skala. Fyra. Fyra. Vänlig. Vänlig. Fjärde. Fjärde. Samla. Samla. Fasten. Fasten. Tillförsel. Tillförsel. Teater. Teater.
Fred. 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 Kvalitet. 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 Vård. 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 Semester. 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 Farlig. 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 Rädd. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Fly. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Ofta. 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 Fred. Fred. Kvalitet. Kvalitet. Vård. Vård. Semester. Semester. Farlig. Farlig. Rädd. Rädd. Glömma bort. Glömma bort. Fly. Fly. I alla fall. I alla fall. Ofta. Ofta. Bra. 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 Massa. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Plocka. Plocka. Plocka.
Plocka. Upprörd. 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 Paraply. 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 Spindel. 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 Sinne. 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 Ingenjör. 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 Någonstans. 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 Bra. Bra. Massa. Massa. Gifta sig. Gifta sig. Plocka. Plocka. Upprörd. Upprörd. Paraply. Paraply. Spindel. Spindel. Sinne. Sinne. Ingenjör. Ingenjör. Någonstans. Någonstans. Berättelse. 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 Yr. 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 Bära. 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 Viktig. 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 Jordnöt. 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 Tallrik. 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 Önskan. Önskan.
Önskan. Önskan. Garn. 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 Pengar. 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 Berättelse. Berättelse. Yr. Yr. Bära. Bära. Viktig. Viktig. Ö. Ö. Jordnöt. Jordnöt. Tallrik. Tallrik. Önskan. Önskan. Garn. Garn. Pengar. Pengar. Arbete. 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 Duktig. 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 Insekt. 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 Mening. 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 Cirkel. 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 Skillnad. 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 Bli. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Fortfarande. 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 Garderob. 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 Arbete. Arbete. Duktig. Duktig. Insekt.
Insekt. Mening. Mening. Cirkel. Cirkel. Skillnad. Skillnad. Bli. Bli. Dela upp. Dela upp. Fortfarande. Fortfarande. Garderob. Garderob. Lopp. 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 Fortsätta. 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 Privat. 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 Tråkig. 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 Hårkan. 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 Bad. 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 Egen. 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 Öva. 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 Hata. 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 Ängel. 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 Lopp. Lopp. Fortsätta. Fortsätta. Privat. Privat. Tråkig. Tråkig. Hårkan. Hårkan. Bad. Bad. Egen. Egen. Öva. Öva. Hata. Hata. Ängel. Ängel.
Detta. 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 Bild. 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 Fel. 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 Dubbel. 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 Pris. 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 Marknadsföra. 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 Passera. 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 Feber. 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 Försiktig. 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 Hoppa. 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 Detta. Detta. Bild. Bild. Fel. Fel. Dubbel. Dubbel. Pris. Pris. Marknadsföra. Marknadsföra. Passera. Passera. Feber. Feber. Försiktig. Försiktig. Hoppa. Hoppa. Korkad. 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 Kasta. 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 Tal. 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 Lyssna. Lyssna. Lyssna.
Lyssna. Förklara. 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 Vaken. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Rusa. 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 Unge. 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 Hosta. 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 Korkad. Korkad. Kasta. Kasta. Tal. Tal. Lyssna. Lyssna. Förklara. Förklara. Vaken. Vaken. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Rusa. Rusa. Unge. Unge. Hosta. Hosta. Mål. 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 Annorlunda. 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 Choklad. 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 Växa. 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 Antingen. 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 Mörk. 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 Klart. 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 Trött.
Genom. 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 Bekväm. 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 Mål. Mål. Annorlunda. Annorlunda. Choklad. Choklad. Växa. Växa. Antingen. Antingen. Mörk. Mörk. Klart. Klart. Trött. Trött. Genom. Genom. Bekväm. Bekväm. Ögonblick. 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 Kattunge. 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 Bubbla. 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 Klot. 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 Granne. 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 Grotta. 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 Rörelse. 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 Snart. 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 Endast. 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 V. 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 Ögonblick. Ögonblick. Kattunge. Kattunge. Bubbla. Bubbla. Klot.
klot, granne, granne, grotta, grotta, rörelse, rörelse. Snart, snart, endast, endast, ve, ve, vägg, vägg. Vägg, vägg, ambulans, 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 vandring, vandring. Vandring, vandring, låt, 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 sur, sur. Sur, sur, redan, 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 fixera, fixera. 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 Tillhöra. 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 Strejk. Strejk. Strejk, strejk, svår, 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 vägg, vägg. Ambulans, ambulans, vandring, vandring, låt, låt, sur, sur. Redan, redan, fixera, fixera, tillhöra, tillhöra, strejk, strejk. Svår, svår, blyg, blyg,
blyg, blyg, slott, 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 slott. Skjuta, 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 skjuta. Snälla du, snälla du, snälla du, snälla du. Postkontor, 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 postkontor. Huvudvärk, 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 huvudvärk. Rulla, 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 rulla. Vem som helst, vem som helst, vem som helst, vem som helst. Liv, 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 liv. Spridning, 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 spridning. Blyg, blyg. Slott, slott. Skjuta, skjuta. Snälla du, snälla du. Postkontor, postkontor. Huvudvärk, huvudvärk. Rulla, rulla. Vem som helst, vem som helst. Liv, liv. Spridning, spridning. Badrum, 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 badrum. Allmän, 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 allmän. Tjuv, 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 tjuv. Sjukhus, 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 sjukhus. Något,
Något. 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 Mest. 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 Kinesisk. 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 Ärliga. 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 Jord. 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 Komisk. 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 Badrum. Badrum. Allmän. Allmän. Tjuv. Tjuv. Sjukhus. Sjukhus. Något. Något. Mest. Mest. Kinesisk. Kinesisk. Ärliga. Ärliga. Jord. Jord. Komisk. Komisk. Flera. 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 Högskola. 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 Mitten. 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 Jobb. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ljuv. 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 Skörda. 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 Vana. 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 Vana.
bit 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 ovan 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 flera flera högskola högskola mitten mitten jobb jobb skaffa sig skaffa sig ljuv ljuv skörda skörda vana vana bit bit ovan ovan verklig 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 kram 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 respekt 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 fylla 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 också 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 bakom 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 offentlig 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 bland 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 medicin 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 ljus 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 verklig verklig kram kram respekt respekt fylla
Fylla. Också. Också. Bakom. Bakom. Offentlig. Offentlig. Bland. Bland. Medicin. Medicin. Ljus. Ljus. Några. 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 Klaga. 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 Här. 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 Tidigt. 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 Rädsla. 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 Vänta. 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 Rymden. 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 Stad. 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 Räkna. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Några. Några. Klaga. Klaga. Här. Här. Tidigt. Tidigt. Rädsla. Rädsla. Vänta. Vänta. Rymden. Rymden. Stad. Stad. Räkna. Räkna. Ha kvar. Ha kvar. Säga. Säga.
Säga. Säga. Varg. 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 Perfekt. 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 Probert. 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 Hylla. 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 Olika. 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 Helikopter. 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 Baseball. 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 Steg. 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 Tillräckligt. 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 Säga. Säga. Varg. Varg. Perfekt. Perfekt. Probert. Probert. Hylla. Hylla. Olika. Olika. Helikopter. Helikopter. Baseball. Baseball. Steg. Steg. Tillräckligt. Tillräckligt. Ämne. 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 Palats. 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 Språk. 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 Åttonde. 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 Mycket liten.
Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Film. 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 Följ. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Tabell. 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 Läsa. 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 Ämne. Ämne. Palats. Palats. Språk. Språk. Åttonde. Åttonde. Mycket liten. Mycket liten. Film. Film. Följ. Följ. En gång. En gång. Tabell. Tabell. Läsa. Läsa. Runt. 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 Lugna. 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 Övergångsställe. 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 Även. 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 Konstig. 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 Mäta. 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 Burk. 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 Smärta. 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 Smärta.
Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Sjätte. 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 Runt. Runt. Lugna. Lugna. Övergångsställe. Övergångsställe. Även. Även. Konstig. Konstig. Mäta. Mäta. Burk. Burk. Smärta. Smärta. Spela in. Spela in. Sjätte. Sjätte. Maj. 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 Tunga. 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 Bättre. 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 Ignorera. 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 Utsökt. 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 Form. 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 Flitig. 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 Sjö. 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 Omfattande. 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 Sopa. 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 Maj. Maj. Tunga. Tunga. Bättre. Bättre. Ignorera.
Ignorera. Utsökt. Utsökt. Form. Form. Flitig. Flitig. Sjö. Sjö. Omfattande. Omfattande. Sopa. Sopa. Intressant. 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 Hantera. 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 Slät. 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 Förstå. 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 Spendera. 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 Magont. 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 Se. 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 Matvaror. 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 Bita. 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 Tvätt. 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 Intressant. Intressant. Hantera. Hantera. Slät. Slät. Förstå. Förstå. Spendera. Spendera. Magont. Magont. Se. Se. Matvaror. Matvaror. Bita. Bita. Tvätt. Tvätt. Vår. Vår.
Vår. Vår. Först. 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 By. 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 Sjunde. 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 Tillåta. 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 Dam. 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 Vetenskap. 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 Så. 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 Ingen. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Vår. Vår. Först. Först. By. By. Sjunde. Sjunde. Tillåta. Tillåta. Damm. Damm. Vetenskap. Vetenskap. Så. Så. Ingen. Ingen. Delta i. Delta i. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Föredra. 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 Argumentera. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Glans.
Glans. Glans. Glans. Sylt. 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 Schema. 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 Dubbelt. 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 För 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 oförskämd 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 dela med sig dela med sig föredra föredra argumentera argumentera handla om handla om glans glans sylt sylt schema schema dubbelt dubbelt för oförskämd oförskämd mirakel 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 under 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 ingång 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 århundrade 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 vilja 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 förmån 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 universitet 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 skrika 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 skrika
Ytterligare. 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 Undra. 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 Mirakel. Mirakel. Under. Under. Ingång. Ingång. Århundrade. Århundrade. Vilja. Vilja. Förmån. Förmån. Universitet. Universitet. Skrika. Skrika. Ytterligare. Ytterligare. Undra. Undra. Tror. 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 Skapa. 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 Mod. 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 Dessa. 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 Hitta. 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 Skylt. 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 Rik. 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 Dra. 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 Sten. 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 Högt. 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 Tror. Tror. Skapa. Skapa. Mod. Mod. Dessa.
dessa hitta hitta skylt skylt rik rik dra dra sten sten högt högt ont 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 maskin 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 uppskatta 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 tecknad serie tecknad serie tecknad serie tecknad serie kära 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 kort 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 nästuk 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 tillsammans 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 bortsett från bortsett från bortsett från bortsett från känd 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 ont ont maskin maskin uppskatta uppskatta tecknad serie kära kära kort kort näsduk näsduk tillsammans tillsammans bortsett från bortsett från känd känd som
Som. Som. Tyst. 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 Makt. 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 Ensam. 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 Gym. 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 Förvirra. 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 Tur. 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 Tidning. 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 Trevlig. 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 Tå. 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 Som. Som. Tyst. Tyst. Makt. Makt. Ensam. Ensam. Gym. Gym. Förvirra. Förvirra. Tur. Tur. Tidning. Tidning. Trevlig. Trevlig. Tå. Tå. Excitera. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Blod. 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 Tung. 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 Låta.
låta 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 begränsa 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 elev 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 dölj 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 korrekt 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 utbyta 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 excitera excitera ha sönder ha sönder blod blod tung tung låta låta begränsa begränsa elev elev dölj dölj korrekt korrekt utbyta utbyta flytta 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 kopia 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 återställa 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 företag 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 cirkus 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 datum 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 ansluta sig ansluta sig ansluta sig ansluta sig dator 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 dator
traditionell, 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 fält, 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 flytta, flytta, kopia, kopia. Återställa. Återställa. Företag. Företag. Cirkus. Cirkus. Datum. Datum. Ansluta sig. Ansluta sig. Dator. Dator. Traditionell. Traditionell. Fält. Fält. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Nervös. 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 Orsak. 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 Par. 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 Uttrycka. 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 Utländsk. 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 Dåtid. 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 Dagligen. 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 Marsch. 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 Sådan. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Nervös. Nervös. Orsak. Orsak. Par.
par uttrycka uttrycka utländsk utländsk dåtid dåtid dagligen dagligen mars mars sådan sådan olja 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 låna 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 förlåtelse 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 fjärdedel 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 tandkräm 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 kök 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 olycka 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 motsatt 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 ingenting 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 dålig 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 olja olja låna låna förlåtelse förlåtelse fjärdedel fjärdedel tandkräm tandkräm kök. Kök. Olycka. Olycka. Motsatt. Motsatt. Ingenting. Ingenting. Dålig. Dålig. Därför att. Därför att.
därför att tur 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 packa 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 välja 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 problem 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 lägga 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 ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig hungrig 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 verka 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 spricka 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 därför att tur tur packa packa välja välja problem problem lägga lägga ha på sig hungrig hungrig verka verka spricka spricka strand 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 grov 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 annan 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 behöver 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 bygga
Bygga. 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 Vägra. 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 Skall. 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 Spara. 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 Vissa. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Strand. Strand. Grov. Grov. Annan. Annan. Behöver. Behöver. Bygga. Bygga. Vägra. Vägra. Skall. Skall. Spara. Spara. Vissa. Vissa. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Salt. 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 Gräs. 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 Fruktansvärd. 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 Djungel. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Innehålla. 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 Sitta. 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 Klass. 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 Klass.
Mot. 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 Vad. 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 Salt. Salt. Gräs. Gräs. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Djungel. Djungel. Reste sig. Reste sig. Innehålla. Innehålla. Sitta. Sitta. Klass. Klass. Mot. Mot. Vad. Vad. Reparera. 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 Fack. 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 Spika. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Eftersom. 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 Dött. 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 Kontanter. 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 Riva. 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 Högljudd. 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 Säk. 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 Reparera. Reparera. Fack. Fack. Spika. Spika. Skulle kunna.
skulle kunna eftersom eftersom dött dött kontanter kontanter driva driva högljudd högljudd säk säk känna till känna till känna till känna till smak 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 elfte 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 hålla med hålla med hålla med hålla med kust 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 examen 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 ordbok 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 värdefulla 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 metall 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 solig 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 känna till känna till smak smak elfte elfte hålla med hålla med kust kust examen examen ordbok ordbok värdefulla värdefulla metall metall solig solig lyckönskan lyckönskan
Lyckönskan. Lyckönskan. Potatis. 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 Populär. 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 Nysa. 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 Äventyr. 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 Blockera. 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 Förvänta. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Någonsin. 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 Andra. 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 Lyckönskan. Lyckönskan. Potatis. Potatis. Populär. Populär. Nysa. Nysa. Äventyr. Äventyr. Blockera. Blockera. Förvänta. Förvänta. Stiga på. Stiga på. Någonsin. Någonsin. Andra. Andra. Få. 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 Klättra. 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 Skatt. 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 Generad. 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 Segla.
segla, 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 förtroende, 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 förtroende. Försäljning, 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 försäljning. Favorit, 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 favorit. Himmel, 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 himmel. Galen, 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 galen. Få, få, klättra, klättra, skatt, skatt, generad, generad. Segla, segla, förtroende, förtroende, försäljning, försäljning, favorit, favorit. Himmel, himmel, galen, galen, basketboll, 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 basketboll. Tro, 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 tro. Svänga, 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 svänga. Inuti, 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 inuti. Krypa, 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 krypa. Yeah. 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 Halv. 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 Resa, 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 resa.
Arg. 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 Önskar. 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 Basketboll. Basketboll. Tro. Tro. Svänga. Svänga. Inuti. Inuti. Krypa. Krypa. Ge. Ge. Halv. Halv. Resa. Resa. Arg. Arg. Önskar. Önskar. Höja. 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 Huvudstaden. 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 Slips. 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 Tjäna. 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 Tryck. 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 Golv. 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 Sova. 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 Mellan. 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 Både. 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 Fröken. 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 Höja. Höja. Huvudstaden. Huvudstaden. Slips. Slips. Tjäna.
Tjäna. Dryck. Dryck. Golv. Golv. Sova. Sova. Mellan. Mellan. Både. Både. Fröken. Fröken.